Ja, jag heter Börje Hjort och jag har jobbat som länsarkivarie i Östergötland sedan 1985, tror jag var. Och gick i pension när var det 2000... Var det 11 eller var det 12? 12 tror jag det var. Kommer du ihåg när vi sågs första gången, Börje? Första gången? Ja, vet du fan det var. Det var 21 år sedan när du och Margareta Engman höll arkivkurs i Hembygdsförbundets regi i Linköping. Ja, just det. Och jag ville lära mig mer om arkiv och träffa er då. Ja, just det. Så 2003. Var det? Så tidigt. Ja. Ja. Men jag tänkte, om vi går tillbaks till 1983, 84. Mm. Så hur var läget för de östgötska arkiven på den tiden? Ska jag försöka minnas det? Fick jag uppdrag att göra en utredning om folkrörelsearkivens framtid i Östergötland på regional nivå. Och då gjorde jag det. Jag gjorde en utredning där jag föreslog uppbyggnad av en länsorganisation. Då. Vi bildade, som jag minns rätt, formellt i november 84. Ja, det var det. Och sen dröjde det ju knappt ett halvår innan det togs beslut om en anställning. Ja, just det. Jag gjorde ju utredningen så jag kunde ju liksom forma den där tjänsten som jag ville. Nästan. Det var väl ganska snart som det här med inventeringar blev aktuellt? Det var ganska snabbt, tror jag. Ja, inventeringen var ju viktiga för att det var då man knöt kontakter, man hittade en massa saker. Bland annat om man kunde kontakta med alla organisationer i länet. Så det var ju viktigt. Jag drog igång med en gång nästan. Börje hade ju, innan han köpte sin nya bil så hade han en gammal Volvo. Där framrutan satt lös. Så han tejpade den varje gång vi skulle ut på inventering. Och då sa Börje, nu är vindrutan tejpad, nu kör vi så. Lite roligt, alltså, många historier finns med mycket som helst att berätta egentligen. Jag kan berätta om min tid på arkivet. Jag kom ju dit 1991 som praktikant från Arbetsförmedlingen och fick fast tjänst våren 1992. Och första året jobbade jag mest med att förteckna arkiv på Norrköpingsarkivet. Men sen vart efter så skulle börja gjort då, min chef då, börja med registrering av föreningsarkiv i hela länet. Och då ville han ha mig som ansvarig för det där. Det blev 15 000 föreningar till sist. Men jag tänker på under alla de här åren med arkiv i olika sammanhang. Är det något särskilt material som du kände att du fäster dig lite extra vid? Ja, det mest spännande var ju alla de små enskilda arkiven, speciellt personarkiven. De tycker jag var väldigt spännande, för då kunde man hitta mycket konstiga saker. Du brukar ju nämna en dagbok från den här kvinnan i Linköping. Det var en dagbok från 60-70-talet. Ja, just det. Ja, den är ju unik alltså. För den beskriver ju ett vardagsliv på ett väldigt detaljerat sätt. En stackars kvinna som där, hon är hemmafru. Och jag menar, hon skriver dagbok som hemmafru och hon hade inga barn heller. Och hon skriver om allting. Hon skriver om när hon skurade köksgolvet och när hon kokade köttbullar och allting. Allting beskriver hon väldigt detaljerat på ett väldigt fint sätt. Arkivet är för mig väldigt viktigt. Just för att bevara dokument för kommande generationer. Men även att vi dokumenterar nutiden, en del också, för framtiden. Det kommer många som köper hus och här och grejer och får vi förfrågan om, vad vet ni om vårat hus? Man får ju en inblick i en annan tid och det är ju det som ett arkiv är för mig, tycker jag. Att bilderna säger så mycket. Ett arkiv för mig, det är där man samlar massa handlingar sedan många, många år tillbaka och låter det finnas kvar till eftervärlden. Och där är det lätt att försjunka sig så timmarna bara springer iväg. För det gör de ju. Det är farligt. Livsfarligt. Ja.
vad vi kan hitta i de här arkiven och möta det som jag upplever den autentiska berättelsen. Historien om de som faktiskt har varit med och få möjligheten att berätta sin berättelse. Ja, men jag tänker just att det här med arkiv som ett litet titthål, att kunna få svar på frågor som man inte riktigt visste att man hade ens. Jag heter Sofia Gustafsson och jag är biträdande professor i historia på Linköpings universitet. Som historiker, som forskare har jag en lite speciell ingång kanske till arkiven. Vår forskning börjar ju aldrig med ett arkiv, utan det börjar ju oftast med en forskningsfråga. Så att för oss är det ju viktigt att försöka hitta fram till relevanta arkiv. Redan där kan ju vara ganska svårt idag. Så det hoppas vi kommer bli lättare i framtiden att hitta också enskilda arkiv som kan vara relevanta för en viss forskningsfråga. Ja, men jag brukar säga att när vi blev ett arkivförbund att vi blev till för alla enskilda organisationer. Ja, precis. Det var ju ett jävla liv när vi bytte namn till föreningsarkivarna från Folkrumsarkiv. Och väl ändå som jag har förstått, det var ju tänk att göra verksamheten mer inkluderande och få med de organisationer som inte såg sig som en folkrörelse. Ja visst, ja visst. Och sen tog ju vi ett till steg några år senare. 2001 var väl där vi bytte namn. Förbund, ja. När det blev Arkivförbundet. Ja. Visst var det väl så att vi inkluderade även företagsarkiven lite tydligare? Det, den biten är ju viktig naturligtvis. Vi var ju både företag och även bildningsorganisationer och annat sånt som var ekonomiska föreningar också. Ja, det fanns ju en del regionala arkiv i landet då. Men den modell som vi byggde upp, den fanns ju bara i stort sett i decentraliserad variant. Det fanns ju inte så många, vet du, den modellen. De flesta hade ju centrala arkiv, alltså det är alltså samlat på ett ställe. För mig är Arkivförbundet, och har alltid varit, den aktör i Östergötland här som har stöttat oss mindre arkivaktörer här i länet. Jag har alltid gillat det här med en decentraliserad arkivorganisation. På så sätt så kommer arkiven närmare, oftast blir det så att arkiven kommer närmare, framförallt de lokalhistoriska forskarna som väldigt mycket nyttjar de arkiv som vi tar hand om. Östergötlands arkivförbund är viktigt för mig som forskare, därför att vi här på historia ju är helt beroende av arkiven, och vi har ganska dålig förståelse just för de enskilda arkiven, så det är viktigt för oss att jag finns med som representant för oss i styrelsen för Arkivförbundet, men också att jag kan föra vidare information om vad som händer inom Arkivförbundet till forskarsamhället. Sen har jag också mer personliga intressen i det som tidigare var Ölfa, då min morfar också var med och tog initiativ till Linköpings föreningsarkiv på 60-talet och sen var involverad i Arkivförbundet under sin livstid. Han var också den andra som fick kulturarvspriset från Ölfa, insåg jag efter att jag hade blivit engagerad i styrelsen. Så det var lite roligt att föra vidare liksom det kulturarvet. 1991 började vi dela ut Ölfa-priset som gick till personer som på ideell grund hade verkat för att bevara arkiv och lokalhistoria. Och det gick väl till Inga-Lill Kanderskog, tror jag, som jobbade då på tingsrätten eller på rådhusrätten i Norrköping. Och sen har priset delats ut sedan dess, ja, varje år. Över 30 år. 30 år, det är så länge. Och några som jag vet har fått det här, så är det Ture Nilsson från Linköping. Det är Barbro Bärens. Det är Gun-Britt Monell i Horn. Det är Elisabeth Kilberg från Ljungs slott. Ja, så är det Ann-Marie Hagelin förstås, som har jobbat väldigt mycket på Linköpings föreningsarkiv. Jag fick Ölfa-priset. Ja, på den tiden kallades det Ölfa-priset. Och på temat står prisutdelning av Östergötlands arkivförbunds kulturarvspris. Östergötlands arkivförbunds kulturarvspris 2023. Det tilldelas Anders Lindgren från Norrköping. Tack. Thank you.
för lite kaffe du? Ja, men jag kan öppna den här lite för. Några droppar var det kvar. Ja. Det är klart. Jo, Ann-Marie som du nämnde, ja. Hon tillhör ju en av de verkliga eldsjälarna. Oh ja, hon har varit med från början. Hon är ju fortfarande engagerad efter 50 år. Något särskilt som just du brinner för, ditt största intresse eller sådär? Ja, men det är ju ekonomiredovisning. Och det är brist på kassörer så jag behövs ju på många ställen. Jag är ju inne på min 52 år som kassör i Linköpings föreningsarkiv. Jag är kassör i Kalmar läns hembygdsförbund sedan 2017. Jag är också ledamot i Kalmar läns arkivförbund och kassör i Fagerhus hembygdsförening. Jag skulle inte kunna leva utan mitt föreningsengagemang. Just nu så är jag då engagerad i Östergötland. Målarvedens folkdansring i Vretaklosters hembygdsförening, Östergötlands arkivförbund och Östergötlands hembygdsförbund. Vad bra! Mm. Och så är det visor i släktforskarna. Ja, men alltså det här har ju varit ett sätt att odla mitt intresse för kulturarv. Och träffa likasinnande och knyta kontakter. Och det har varit en bra kontrast till mitt vanliga jobb på en myndighet. Och när det var tråkigt där så har jag kunnat falla tillbaka på de här andra intressena av föreningslivet då, så det har lyft mig igen faktiskt. Vad är mitt bidrag till vårt samhälle? Jag tyckte inte att jag hade hittat det och det var dags att fokusera på det. Och då blev folkbildningen och arkivförbundet en klockren väg helt enkelt för mig att kunna verka för det som jag värnar för och också som är i mina ögon ännu mer viktigt idag än vad det någonsin har varit. Demokratin, autenticiteten och de verkliga berättelserna. Källan som vi ska kunna lita på faktiskt. Det finns ju också några saker vad gäller Arkivförbundets framtid och verksamhet och hur den ska kunna utvecklas. Och det faktum att vi saknar depå är ju en väldigt viktig del just i det här sammanhanget. Ja, men framåt nu för Arkivförbundets del så ska vi göra en extern depåutredning på riktigt den här gången för att se om det faktiskt efter nu 40 år blir en depå. Just nu pågår en utredning som egentligen rör depå och själva arkivhandlingar som vi gör en förstudie och en undersökning kring, och det är ju vi som bekostar den utredningen utifrån att vi vill undersöka möjligheten att stärka det här området. Eftersom det är många ideella små aktörer som behöver liksom tillsammans ha ett stöd, och där är just Östergötlands arkivförbund jätteviktiga i sitt uppdrag. Om man visste att det finns en plats där det finns många enskilda arkivsamlare, som det finns på en del platser, men det förenklar ju saker både för studenter och forskare. Att ta sig dit och få någon slags överblick. Jag tänker att vår verksamhet kommer ju kanske inte behöva förändras jättemycket. För jag tänker ju att min roll kommer ju vara densamma fortfarande. Ja. Vi måste ju stötta våra medlemsarkiv. Ja. Det är ju jätteviktigt. Ja, det är. Men i de fall som arkiv riskerar att inte kunna ta som hand så skulle vi kunna erbjuda en plats någonstans i länet. Ja.